Välkommen till ett nytt avsnitt av Uppladdat. Glöm inte bort att följa oss så du inte missar nästa avsnitt. I det här avsnittet ska vi prata om värme. Det är något som många tar för givet, särskilt fjärrvärmekunderna. Men vad betyder det egentligen att hälften av alla inomhusmiljöer har fjärrvärme i Sverige? Och hur ljus är egentligen fjärrvärmens framtid? Välkommen till Uppladdat av Jämtkraft. Ja, men välkomna hit Karin Bodén, Staffan Svedin och Ulf Lindqvist. Tänkte en kort undersökning. Karin, vad har du för uppvärmningssystem hemma? Ja, vi bor ju bara ganska centralt, bara en liten bit ifrån stan. Så vi har, precis som alla andra på min gata, fjärrvärme. Okej. Och vi går till Ulf då, enhetschef på värme. Du måste ha fjärrvärme, antar jag. Jo, det har jag. Men jag, ja, som Karin så bor jag också i ett delområde i Östersund där det finns fjärrvärme. Så jag har förmånen att ha fjärrvärme. Just det. Och Staffan då, var bor du? Jag bor på Frösön och jag bor lite utanför fjärrvärmeområdet. Så att jag har bergvärmepump hemma. Okej, hur känns det? Så länge den funkar så. Så känns det bra. Ja. Om vi börjar med dig. Vad gör fjärrvärmen för nytta egentligen i Östersund? Ja, men fjärrvärmen är en väldigt viktig del av vårt moderna energisystem. Det är en hållbar och smart lösning för uppvärmning. Den avlastar elnätet. Vi gör både värme och el och kan leverera det ut till kunderna från en central anläggning där vi har möjlighet att investera i bra reningssystem, i effektiv process som tar tillvara på värmen på ett väldigt bra sätt. Och det ser vi på de här bilderna. Här är både nya kraftvärmeverket på gång och det gamla står och går. Vi ska titta på en mycket äldre bild från 70-talet så att vi får en tydlig bild av vad den egentligen gör för nytta. Vad är det vi ser här, Staffan? Ja, men här har vi Östersund på 70-talet där det eldades både lite här och var. Det är många små anläggningar, det är mycket skorstenar. Ni ser röken som lägger sig över hela stan här. Och det är klart, på den tiden var det också en mycket större andel kol och olja som eldades i de här mindre anläggningarna. Och här har du inte samma det vi ser i de moderna reningssystem och liknande, utan det här är en betydligt otrevligare rök. Man får nästan en känsla av att östersundarna hade lite svart under näsan en sån här kall vinterdag. Vi växlar till det moderna Östersund och ska vi se hur det ser ut idag. Ja, men det är ju så här vi har vant oss att se Östersund, vinterstaden. Det ska vara ren och fin luft och så är härligt som det kan vara en kall vinterdag. Och här är det räcker med en skorsten som det ryker ur och håller stan varm. Men vi ska ta och lära oss lite mer om hur fjärrvärme egentligen funkar och särskilt då kraftvärme. Titta på det här. Kraftvärmeverk producerar el och värme till ditt hem. Det görs genom att koka upp vatten med hjälp av förnybart bränsle som till exempel julgranar och överblivet material från skog och rivningar. Ångan sätter fart på turbiner som snurrar och driver en generator vars producerade el transporteras ut på elnätet. Den resterande värmen värmer upp fjärrvärmevattnet som leds ut i rör som går hem till dig. Med hjälp av en värmeväxlare i ditt hus värmer vattnet upp ditt hem och ditt kranvatten. När fjärrvärmevattnet har passerat värmeväxlaren leds det tillbaka till värmeverket för att värmas på nytt. Maximal bränsle- och energianvändning samt minskade utsläpp. Det gillar vi. Då vet vi hur det funkar. Inte så komplicerat egentligen. Just nu så investeras det en hel del i Östersunds fjärrvärmenät. Vad är det vi håller på med förutom att bygga ett nytt kraftvärmeverk då? Ja, men precis. Vi behöver ju både ta hand om våra gamla anläggningar men också förnya. Och då bygger vi det nya kraftvärmeverket i Lugnvik. Men vi håller också på och gräver en hel del i backen. Det handlar ju både om att producera energin som behövs, värmen som behövs. Men också att få ut den, transportera den till kunderna. Och där behöver vi också göra insatser i fjärrvärmenätet. Förstärka upp och både bygga det säkrare, robustare, tryggare. Men också se till att vi enklare kan nå fram med effekten. Även när det är riktigt kallt. Ja, för du brukar prata om de här sugrören. Vad är det du menar med det egentligen? Jo, men och vi kan backa till hur Östersunds fjärrvärmenät började. Så var det mindre öar från olika delar av stadskärnan. Och sen har det här byggts ihop till ett större och större nät. Och nu när vi ser att stan växer så växer den åt olika håll. Och det är inte alltid de ledningarna är rätt dimensionerade för att
kunna få fram den värme som behövs. De är för små? Ja, precis, som sugrör då, som du sa. Alltså, och där finns det ju en stor finess att vi följer med stan när den växer. Att vi bygger vidare och får då enklare att kunna pumpa runt den här värmen så att den når dit ut där den behövs hos kunderna. Och en sån trång sektor, det är ett sugrör som har gått ut i Frösön. Det sugröret ska nu kompletteras med ett lite större rör. Titta på det här. Just nu ser vi vid Östersunds strand. Vi håller på att förlägga en ny ledning till Frösön. Det är en redundans, det vill säga vi förstärker upp leveransen till Frösön. Även så är det ju tänkt att vi så småningom kommer att ta bort en oljepanna på Frösön som heter Jönneberget. Det finns med planerna för det nya kraftvärmeverket nummer 2 i Lundvik. Här nere vid Östersunds strand, där har vi ju förberett en yta där vi har under april och nu i maj svetsat nya ledningarna på plats. Vi har besiktat, kontrollerat av dem att de är i perfekt skick. Idag tisdag morgon och tisdag förmiddag har vi lyft ner dem i Storsjön. Innan vi lyfter ner dem så viktar vi på vikter varje 50 meter ungefär. För att när vi fyller den sen med vatten ska den ju sjunka till botten. Den här ledningen ligger skyddad på Storsjöns botten och när den här ligger på plats så ska vi kontrollera, tappa ur och besikta av den så vi kommer att ha två fräscha ledningar till Frösön. Snart alltså finns det förutsättningar för Frösön att växa ytterligare. Det investeras en hel del i Östersund. Hur ser det ut i övriga Sverige? Investerar man i fjärrvärmen eller låter man den förfalla? Nej, men man tror på fjärrvärmen. Det är tydligt. Det investeras i fjärrvärmen på olika håll i Sverige. Särskilt i de städer som växer så investerar man. Och det är även intresse för fjärrvärme i andra delar på kontinenten. Frankrike till exempel är ganska intresserad av fjärrvärme. Precis som Karin säger, och sen kan vi se att våra kunder investerar också i energibesparande åtgärder. Så vi ser ju att fjärrvärmenäten växer, men mängden fjärrvärmeenergi växer inte så mycket. Just det, för det behövs inte. Nej, vi blir ännu effektivare. Just det. Och det här med effektivitet, ja men då kommer vi in på effekt. Du har tagit med en graf som är ett litet komplicerat material, men vi ska se om vi inte kan göra det begripligt. Vad är det vi tittar på? Ja, precis. Det här är ett exempel då på hur en driftsäsong för oss kan se ut i Östersunds fjärrvärmenät. Och det är från dag 1 till dag 365. Och det här är som ett exempelår. Vi har haft ännu kallare vinter, till exempel bara den vinter vi har kommit igenom nu. Då har vi haft toppeffekt ända upp till kanske 200 megawatt bitvis. Då. Men det här visar då på varje dag hur mycket effekt som i snitt då, som vi måste skicka in i fjärrvärmenätet så att kunderna ska kunna ha det varmt och så att varmvattnet ska funka. Megawatt står det här och du pratar om 200 megawatt som mest ibland. Hur ska man översätta megawatt? Kan vi hitta någon snabb? Ja, men det är ju skillnad på energi och effekt. Och om vi tittar på en glödlampa, tror jag de flesta vet att en glödlampa tar en viss effekt. Vi som är lite äldre, vi är vana att det stod 40 watt där. Det är alltså den effekt som behövs för att tända lampan. Om man då har den tänd en timme, då får man den energin. Då blir det alltså 40 watt-timmar. Och watt-timmar, här pratar vi kilowatt-timmar. Och kilo, det är ju 1000, så det är 1000 watt-timmar. Och här har vi pratat megawatt, då är det miljontals timmar. Just det. Så det är mycket energi kan man säga. Mycket energieffekt. Då undrar man vad skulle hända om vi plockade bort fjärrvärmen. Skulle det gå? Hur skulle det gå? Ja, då behöver du ersätta den för att kunna hålla husen varma och för att varmvatten ska funka. Och i det läget så behövs ju någonting annat. Ofta tänker man kanske någon typ av värmepump eller liknande som drar el. Och då ska ju den här effekten in fast med el. Så vi ska in med 200 megawatt ytterligare då, fast med el? Ja, och då vet vi ändå att vi behöver ofantligt mycket mera el för att elektrifiera hela samhället. Så då blir ju den lidande då, om vi ska ta bort fjärrvärmen så kommer vi inte att kunna elektrifiera samhället i den takt som vi önskar. Just det. Så ja, alltså idag i Sverige så använder vi 25% fossil energi och den vill vi få bort. Och ett möjlighet för att få bort den är att öka elanvändningen. Så vi skulle kunna öka elanvändningen dubbelt så mycket och ersätta den fossila energin.
Och då är det ju jättesmart att vi har kvar fjärrvärmen, så vi inte behöver ersätta den också med el. Men nu säger du 25% fossil energi. Mm. Vi hör alltid att Sverige har ett princip fossilfritt elsystem redan nu. Vad är det du pratar om? Nu pratar jag totala energisystemet, och då är det ju inte elsystemet, utan det är ju transporter, framförallt transporter, men även inom industrin. Den energi som industrin använder är ju en del kol, olja. Okej. Så om man tittar då på hur fjärrvärmen idag, vilken nytta den gör så att säga ur ett systemperspektiv, så vet vi att det här som ligger här på marken, bioenergin, den blir allt mer dyrbar. Hur ser det ut, Ulf? Ja, vi ser ju det att framförallt sedan ett år tillbaka så har ju bränslekostnaden ökat dramatiskt. Och det beror ju på att Rysslands invasionskrig i Ukraina, mängden biobränsle som kom därifrån förut inte kommer till Europa längre. Så efterfrågan blir mycket större på den bioenergi som finns kvar här. Och många som vill ersätta fossil energi med någonting annat. Det blir ju ökad konkurrens om biomassan. Precis, det man ser är ju också att vi ska byta ut de här kolatomerna som nästan allting innehåller som vi gör. Ska ju komma till stor del ifrån fossila material. De vill vi byta ut och komma ifrån biomassa istället. Och då blir ju alla sektorer vill ju ha den här biomassan, den här kolatomerna, biogena kolatomerna. Det är ju petroleumindustrin, vi har ju kemiindustrin, textilindustrin och byggsektorn. Alla vill ha den här biomassan. Det ska räcka till så himla mycket. Så att konkurrensen om skogsråvaran ökar ju också i takt med omställningen. Då. Så att, och det påverkar ju såklart. Okay. Men det positiva är ju att det finns ju en dag bioenergi som vi inte använder. Ute i skogen så finns det grenar och toppar som ligger kvar där. Där finns det möjlighet att ta in den och använda den också. Mm. Annars så skulle de bli liggande så att säga? Ja, annars blir det liggande som idag då. Mm. Okay. Och dessutom att vi kan använda mer rivningsvirke, returträ. Så det är ju därför vi har byggt det nya kraftvärmeverket. Det är nybyggt för att kunna ta emot större mängder av det materialet. Just det. Jag förstår. Vi har sett ganska mycket rök här idag ur skorstenar, och oavsett om det är biobränsle som eldas eller annat så blir det koldioxidutsläpp. Vad är det för skillnad? Varför säger vi att det här är förnybart? Alltså vad det är för skillnad på koldioxidutsläpp och koldioxidutsläpp? Ja, precis. Egentligen koldioxidmolekylerna har ingen betydelse för klimatet om de kommer ifrån fossil eller biomassa, förnybart. För de påverkar ju klimatet på samma sätt. Men det fiffiga är ju, om så länge man använder biomassa och förbränner det, så har ju så länge du gör det i den takt som skogen växer upp, så ingår det i det naturliga kretsloppet. Det vill säga, det får inte en ökning av koldioxid i atmosfären. Problemet är ju när du pumpar upp olja och annan fossila material, då kommer ju att koldioxidhalten att öka i atmosfären. Växterna hinner inte ta hand om det också, för växterna binder ju massa koldioxid så länge de växer. Så det är det som är problemet. Det är därför man säger att biomassa är hållbart. Precis. Men då kommer vi till det här med att kunna fånga in. Vi kan ju fånga in även fossil koldioxid, eller hur? Ja. Hur ser man på det här? Vilka möjligheter finns det rent lagstiftningsmässigt? Lagstiftningsmässigt, där håller man ju på nu för fullt att utarbeta regelverk i EU på EU-nivå, så att vi har gemensamt. Men man är ju otroligt intresserad av den här nya tekniken där man kan avskilja koldioxid från rökgaser och fånga in. Och efter att man har fångat in det så kan man välja om man vill lagra det. Eller om man vill använda det igen, vilket tanken är med den koldioxid som kommer utifrån våran skorsten på kraftvärmeverket och de planer som vi har tillsammans med Uniper nu. Just det. Vi ska återkomma till dem. Jag undrar bara, vad beror det på? För jag vet att det gjordes en undersökning här nyligen av energiföretagen som visar att vi i Sverige är ganska positiva till fjärrvärme och att elda bioenergi som sagt. Men nere på kontinenten så är man inte lika positivt. Vad beror det här på, Karin? Är det politik eller vad handlar det om? Ja, det är väl politik. Det är lite svårt att säga varför man är negativ och positivt inställd. Men det handlar ju dels om hur man ser på skogen och vilka som äger skogen. Det är ju väldigt stor skillnad om vi tittar på hur det ser ut
nere i Europa och jämfört med här i Sverige. Så främst är det synen på skogen och hur den ska brukas och vad den ska användas till. Mm. Ja, men vi återgår till Juniper-projektet då. Vad är det vi ska göra tillsammans med Juniper egentligen? Ja, vi tittar ju på att kunna leverera då koldioxid från kraftverket i Lundvik till dem så att de kan använda det i deras process för att göra metanol. Alltså förnybart metanol som ska användas i sjöfarten. Och då är vi inne på den här fossila energin som vi ska fasa ut. Precis, och ett exempel på att använda förnybar el, förnybar koldioxid, blanda det och få då metanol som ersätter fossil metanol. Mm. Vad finns det för marknad för den här typen av bränslen, e-metanol? Ja, det finns ju väldigt mycket fartyg i världen. Och vi ska komma ihåg också att vi svenskar använder ju en del fartyg när vi köper saker utifrån, så vi orsakar utsläppen också. Så det är bra att vi kan ha en lösning på det också. Just det. Bra. Jag undrar bara en sak nu. Med tanke på saker och ting och diskussioner som pågår nere på kontinenten i EU, vad tror ni, kommer det att bli någon form av koldioxidskatt på biogena utsläpp, alltså utsläpp ifrån skogen, eller kommer vi slippa det? Hand upp. Jättesvår fråga att svara på, säger jag. Jag vågar varken göra så här eller så här. Vi har ju ett EU-val som kommer nu i juni. Och den här frågan diskuteras ju jättemycket. Vissa falanger inom EU tycker att det har ingen betydelse om koldioxidmolekylen kommer ifrån fossil eller förnybart. För den har samma påverkan. Och så vissa tycker verkligen att det bör avgiftsbeläggas. Medan andra inte tycker det. Och man kan väl säga att de undersökningar som har gjorts så här långt då talar ju för att det kanske är högersidan i EU som leder lite granna. Och de är ju inte för att avgiftsbelägga koldioxidutsläpp från biogen koldioxidutsläpp. Okej. Okay. Mm. Så inte inom kort sikt, säger jag i alla fall. Mm. Nej, inom kort sikt tror jag snarare tvärtom att vi behöver nog tillföra olika stöd för att få igång den här förnybara produktionen. Mm. Och fånga in. Ja, precis. Men säkert tror jag vi kan se ökat krav på den biobränsle vi använder. Att vi kan säga att jo, men den är hållbar. Så där kan kraven öka. Så att vi får tuffare krav på oss att kunna visa det i hållbarhetsredovisning och liknande. Just det. Man pratar då om att man ska återföra askan till skogen, vilket vi redan idag gör på Jämtkraft. När vi eldar biobränsle så återför vi aska därifrån ut till skogen. För det är ju näring då som vi kan gödsla skogen med. Mm. Som vanligt när det gäller uppladdat, vi når aldrig fram till alla svar därför att framtiden får utvisa helt enkelt. Tack för att ni kom hit och tack så mycket för att du har tittat.